Hej, välkommen till mitt drivhus och hage. Nu vi skriver 29 juni, är nästan sista dag i denna månad och jag ska ta det lite runt i drivhuset mitt. Här basalikumen växer väldigt fint. Jag har två olika sorter här. Jag har det höstade massa. De trivs ju gott här med det massa ljus och varmt drivhus. Melonen tränger lite uppbindning. Den behöver inte växa väldigt fort nu i den sista dagen. Och här är uppdaget en liten melon, men den vill ta sig lite till det blir modne. Först det kommer handblomster på melon och så efter kvart kommer melon på sideskudder. För de melonen danner frukt på sideskudd. Så jag väntar avling på dessa sidoskudder som kommer efter kvart på planten. Auberginer, de börjar inte att blomstra. De är ju fina och syna planter. Här har jag lite blomst på en av dem. Ikke små auberginer ännu, men det är ju lite tidlig i säsongen för auberginer. Och så tomaterna växer ju. Jag har flera sorter här som jag plantat i rad. Någon av dem, det behöver inte att bli modna, det behöver inte att byta lite farge. Dessvärre temperaturen var inte så fint i den sista dagen, så vi hade ganska tjåliga temperaturer om natten och det är ganska kallt idag också. Och tomaterna ju älskar varme. Paprikan växer. Jag höstet arrade någon av dessa paprikan och höstet lite jalapeno också. Jag har flera här som är höste klara. Plommetomaterna kom gott igång och massa avling på dessa två planter. Jag uppdagade den första modna tomat här på den sista planten. Agurken vuxit enormt i sista månad. Två av dem är inte hybrider, så de dannet massa handblomster, men nu är uppdaget att det kommer hundblomster också. Det är långa de Kina, så jag uppdaget en hundblomster där på toppen. Och så en sorte som heter White Wonder, jag höstet en. Och här det kommer, eller det är det i blomst, en hundblomster. Resten av slangen av gurken är också. De har massa avling på, men de är lite väldigt små. Sorten som heter Daily Star och det blir en av min favorit med lite lysegröna färger. Den är köste cirka 2 veckor nu. Dessa är en väldigt tidlig sort. Slik ser ut drivhuset mitt i slutet av juni. Jag önskar till er massa lycka till att dyrka växterna i drivhuset. Tusen tack att du såg på denna videon och ses i nästa video. Ha det bra!